Vintern 2021 fick svenska folket stifta bekantskap med ett nytt ansikte på talkshowhimlen. Efter att norska tv-profilen Fredrik Skavlan tackat för sig, fick istället SVT:s utrikeskorrespondent Carina Bergfeldt ett helt nytt uppdrag. Istället för att guida tittarna genom största händelserna på andra sidan jorden, fick nu profilen chansen att få sin alldeles egna talkshow. Och vilken succé det har blivit! TV-profilen har lockat stor publik vecka efter vecka och snart är det dags för stjärnan att göra entré med sin sjätte säsong. Än så länge är det oklart vilka svenska och internationella stjärnor som kommer gästa, men Carina utlovar någonting alldeles speciellt. På sin Instagram visade hon nyligen upp en tillbakablick på 2023 och uppmanade tittarna att vara på plats under kommande veckor. Men att programmet återvänder till tablån är inte den enda nyheten kring Carina Bergfeldt. Knappt en vecka innan det första programmet för säsongen sänds har TV-profilen genomgått en förvandling. På sin Instagram visar Carina upp hur hon nu har förändrat sin stil och fått håret både fixat och frägat. Vad säger ni? Det var dags för det årliga besöket till frisören, skriver Carina till inlägget. I inlägget får tittarna nu se hur hennes hår har fått en ljusare och kallare ton, och det råder ingen tvekan om vad folket tycker. I kommentarsfältet överröses Carina av lovord och hurrarop. Wow, så snyggt, skriver en person. Wow, jättesnyggt, skriver en annan. Åh herregud, så snyggt det blev, skriver en tredje. Blev mycket stor skillnad, skriver en fjärde.